Tjena YouTube och välkomna ska ni vara till en ny video. Idag så kör vi lite Black Ops 2 och då tänker ni säkert what? Varför Black Ops 2 när det finns Black Ops 3 nu? Nej men alltså, det är för att jag tänkte det här blir sista, oj sorry, det här blir sista videon på Black Ops 2 och då tänkte jag köra, eller det var en som rekommenderade. Jag skulle köra MP7 med foregrip och red dot sight. Nu gör jag. Och sen ska jag ha en grenade launcher, men det finns ju inte grenade launcher på MP7. Och så att då tog jag fast mag istället. Men jag hoppas att det går bra ändå. Åh gud, jag fick en åt. Jag tänkte att vi skulle få lightning striken här. Så hur det går med den. Ja, det fick vi. Det går för... där fick två kills bara, man skitsamma. Vi kör vidare. Jag tänkte få overtal visat. Om vi kan få den kanske. Skulle vara riktigt gött. Men det här blir sista videon som sagt av Black Ops 2. Oj, ja. Sen kommer det bara bli... Om det blir, alltså när det blir Black Ops så är det Black Ops 3 som gäller då sen. För nu är det lite, det är inte så många som kanske vill se Black Ops 2 liksom, när trean har precis kommit ut, eller precis när den har kommit ut. Så att, men ni tyckte att Black Ops 3-videon var bra förra videon, och det tycker jag var roligt, för vi kommer ladda upp med Black Ops 2, eller Black Ops 3. Så att det är roligt, ändå tycker de var bra. Då hoppas jag att ni tycker den här är bra också. Vi leder i alla fall. Vi har ganska många kills bara andra. Så det är gött, det är gött. Det var ingen här. Vi ska se om vi kan ta han som var här. Oj. Den här var riktigt bra den här klassen faktiskt. Jag har inte provat den så att... Ja, kört! Nej, att han inte dog där, då skulle jag fått över igen. Han hade fläkjäket. Rätt så kört. Det är typ... De dör ju aldrig när de har fläkjäket. Där är han. Martin, bra! Vi har riktiga bra stats faktiskt. 14-3, det är gött det. Är det gött eller? Det är gött. Nej! Vad gör jag? Vi kör deathmatch på raid. Vad heter det? Raid, ja. Jag tror vi kommer vinna det här i alla fall. Just nu kommer vi vinna i alla fall, men det kan ju ändras snabbt då. Kan du. Fick jag med... Vad heter det? Fick jag med flashen, tror jag. Göttare. Upp! Tar upp den här bara. Nej, att jag inte fick han där. Fick ju av igen i alla fall. 25, eller 19-5. Bra stöt faktiskt.
destroyed your UAV. Båda la sig ner. Ikväll så ska jag på bio faktiskt. Det är nya Star Wars ska jag på. Det ska bli rätt roligt faktiskt. Eller rätt roligt, det ska bli roligt. Att gå på den. Och jag fick annat. Och ja, det ska bli roligt faktiskt. Och så att ja, sen så imorgon så ska jag dra till det är snart nyår så att det är ju i övermorgon när det är nyårsafton tror jag. Jo det. Jo. Och då ska vi fira nyår i vad heter det? I Dalarna. Så att där kommer det kanske bli någon video där. Jäklar vad faktiskt det. Då kommer det säkert bli någon, vad heter det? Såhär, vlogg eller någonting. Men ja, vi får se. Men ni får gärna ta tumme upp videon, skriva en kommentar om vad ni tyckte. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Så att, japp. Men då så syns vi i nästa video. Så syns vi. Hej då.